Välkomna till den här digitala visningen av Brick Studios. Mitt namn är Carl-Johan och jag är uthyrningsansvarig på NCC för våra projekt på Masthuskajen. Detta kommer bli stans hetaste läge och är Sveriges första hållbarhetscertifierade stadsdel. Jag tänkte visa er runt i Brick Studios som är ritat för att bli skärningspunkten för skaparkraft. En mötesplats för kreativa verksamheter. Detta kontorshus är totalt cirka 15 000 kvadrat fördelat på 15 våningar där tegelfasaden och de förskjutna blocken ger byggnaden en spännande profil samtidigt som några av kontorsplanen kommer få egna terrasser med magisk utsikt över älven och staden. Våningsplanen är från 750 kvadratmeter upp till 2000 kvadratmeter och ger er som hyresgäst möjligheten att själv påverka utformningen. Här ser ni ett exempel på ett av de stora kontorsplanen i Brick Studios som är 2000 kvadratmeter. Detta är en planskiss på ett aktivitetsbaserat kontor. Här ser du utsikten från ett av våningsplanen med den fantastiska utsikten över älven. Mitt emellan Brick Studios och våghuset har vi den gemensamma takterrassen på våning 7. Även här har vi den fantastiska utsikten över älven och staden. En perfekt miljö för kreativa idéer och att diskutera ett jobb över en kopp kaffe i det fria. Eller varför inte ha ett informellt möte utomhus med kunder och leverantörer. På gatuplan kommer det finnas ett butikgym och flera restauranger. Är ni sugna på AV på långgatorna så är ni där på någon minut. 2022 kommer Brick Studios stå klart på stans bästa läge, så det är hög tid att skicka in en intresseanmälan till mig. Vill du veta mer? Gå in på vår hemsida och gör din intresseanmälan redan nu. Tack för att du var med på vår digitala visning. Vi hörs!